Vad möter vi? Vi möter Kayle, Urgot, Quinn, Lee Sin och Lux. Ja, vi har Nord Nasus, AD Fresh, Epic Garen, Nord Katarina, Nord Rengar. Bra där! Kayle. Djungeln alltså. Kayle. Jag har inte support. Fuck eller? Nu spelar vi in. Ja, kom in. Ja, vi är inne nu. Welcome to Summoner's Rift. Oh, the eternity we shall spend. Men fan en bumbis. Strong. We are indeed strong. Ska stänga av mitt wave. Vem är Rengar? Är någon kompis till dig, Kevin? Nej, det var en random svensk. 30 seconds until minions spawn. Jag frågar i chatten innan, har vi några svenskar med i chatten? Ja, du kör ju liksom Tobias och så. Nej, du kör inte som Tobias, eller va? Är det inte Erik som sitter och spelar nu? Minions have spawned. Va? Ja. Vad är det? Trinity Force på Thresh? Ja, det kan faktiskt vara bra. Nej, jag menar... på Rengar. Ja, det är det. Rengar är en asbra på. Men du börjar alltså inte som Tobias börjar. Han brukar börja med... bara spel. Jag sa att jag defensivt, jag kör defensivt. Jag tänkte se, kan jag få alla, typ alla stora? Upps! Han har fegat! Fan! Så! Han har 1, 2, 3, vet du. Ja, jag kom på det. Tobias, jag råkat lösa din ghost! Tidor, din jävel! Din jävel! Se fan, teabaggar jag göra. Jag råkat använda din ghost. Så att du har fegat. Alltså, börja med vinden fan! Hej, Rengar. Jag försöker vara artig. Jag försöker vara artig, Karin. Erik, vad fila sådär! Fan. Du ska få för det där. Hur kommer den här gå då? Fan. Det är min fel här. Japp. De hade... Nej, det står en min, Tobias. Ja. Ja, den var. Var den? Oh. Nej, just det, de var Kayle som är junior. Erik, vad ska börja med följden här? HOMO! Ja, jag frågade honom också varför. Han sa att du sa att han skulle börja defensivt, och började han defensivt. Den här Rengar verkar inte vara helt fel ändå. Nej, jag fick ingen stack! Är Kayle i topp? Ja. Är hon junglar? Junglar med Rengar! Indy! Jaa. Rengar, du tar all min farm! Han typ hoppar in och ut ur busken hela tiden. Hoppa in på den, hoppa in och ut. Kanske du har AD carry eller kör du support? Jag kör AD carry. Han sa det, men Rengar fattar inte vilken gubbe vi kan passa på då. Så det har varit Rengar bort som.
Jag har, som ordkare har jag nu 4 minions. Nu. 5! Jävla det då. Jag måste gå in och hjälpa. Nej, jag håller på honom där. Jag visste att jag skulle döda Tobias, men jag ville få fart på honom först. Om inte Erik hade varit mitt ghost, hade vi kunnat döda honom tidigare. Du är fel! Du är fel! Du är fel! Jag tänkte fråga Tobias om det är okej om jag... Stop touching me! Går du ta våran blåa? Du ljuger! Är det okej, Tobias? Ja, jag lyssnar inte på det. Om jag går och tar våran blåa. Nej, olagligt, för det vill jag ha. Den blåa är den bästa garden kan ha. Han hoppar seriöst in och ut hela tiden. Han är på katten där nere. Han är katt! Han lägger på busken, du vet. Mr. Bush! He's George Bush. I am the thing under the bed. Jump spam master I am. No name. Så kanske tog den åt mig. Du sa kämpa. Jag gjorde som du brukar. Alltid går det här. Det är inte jag det, du är inte det. Du är lyckad här. Tobias. Jag tänkte att man skulle ta skölden som först. Du sa det här för dig. Nej. Det var... Kattskrälla. Och jag har inte några pengar heller. Typ. Hur många AD är de? De är rätt så många AD, det är bara Lux som AT va? Kaylee Hybrid. Med Kaylee Hybrid, men man lät att det är det var på Ninja Dabit, tänker jag. Nej. Det är bara att jag inte gillar Ninja. Hoppar han iväg? Han hoppar på mig, sen hoppar han på Ninja. Om jag hamparerar lite på honom. Jag är resonerad med den där som jag kastar mot. Han har slösat sitt hopp! Kaylee! Du får dör, Kevin! Döda, Kevin! Lingling! Lingling, fly iväg! Lingling, you forgot your blingling. Kom igen! Han var på väg, då kom han ut en vån. Åh, vi har luxen ner. Tobias, såg du vad jag gjorde, eller? Nej, du sköt lilla webbapp. Nej, men Kaylee. Hon var ju dum nog att jaga in dig i fusket. Ja, men sen liksom, jag hade typ ett liv, hon hade två barn. Det var... Dunk! Kritsvärdet ska jag ha. Vad var det? Eller hur, Tobias? Är katten svensk, eller? Ja. Katten är svensk! Det är svenska! Han är dålig! Nej. Jag kan min, du kan... Equals free. Tobias, jag har redan plus 60 på min kub. Det är bra. Jag får snart förutom här. Jag har snart kritsvärdet. Jag tänkte att fucka upp min bild lite här tack vare att en viss homo! Höll inte på er som ute. Vi har inte köpt en fucked up grejer för mig. Det där är bra om man kör en viss två topp. Hur du vet? Jag hoppar den med svärdet. Jag kör med det där för jag är inte lika säker på garden som du är. Det är nåt! Jag har inte blå buff, tänk på det, Kevin. Jag vet. Nej, Qs kostar inget det där. Nej, men jag såg att du gjorde Wayne. Den kostar mycket där. Ja, jag hade blå buffen kvar när jag gjorde den. Åh, lägg av! Ingen! Lägg av!
Jag har vår fast separat. Samma app telefonen, vilken bra vecka. Nej. Jag måste dra över kanten här och skjuta på in den. Han skjuter in i skon på det. Han verkar inte försöka eller göra så att jag inte kan. Nej. Åh, oh, det vill du bara göra. Okej, om du gör första slaget så dör det han. Jag sätter en mål i trädgården, så buss. Jag är nog en kvar så jag kan sätta i vattnet. Så. Äntligen, ja. Jag vill lära dig lite in. Om det är minions långt bort så kommer man alltid harassa det. Ja, nej, jag lyckades göra min Q-com. Du gjorde det? Ja. Ja. Gud, ja. Att du på Havans sköld försvann direkt, då upplös ditt liv. Jag lyckades få ut min Q-spel innan han var följden, så... Jag vet inte! Duktig hund! Jag kommer in och ta klitsvärd och ninja tabbis. Jag vill förstå den bäst. Fan, här kommer inte det här passa ju! Jag måste väl läsa grunden och ganka för du ska farma med min, jag brukar bara läsa grunden och farma. Jag kan gå ur hjärtat och bäst, jag kan ju gå upp i jorden och få fan också. Jag tar blodet igen bara för det. Topptornet är snart blöd och sånt. Men ställer du topp då så går jag runt och hjälper dig lite överallt. Nej, jag kan inte vara det så. Är det du bäst? Armed Masters. Nu ska jag fixa Blackleaf, va? Vill ha fixat det mycket tidigare, men nej. Fuck off, Erik, eller? Vart min inventory fucked up? Men nej. Då blir jag säkert hitta rena 500. Utan ringen till dess. Samma, är du tillbaka? Jag är tillbaka. Du ser ingenting ju. Jo, jag sa att jag inte tycker om att få telefonsamtal och sådär. Jag tycker inte om att ha telefonen på sig. Alltså det är inte... Bra, går det här? Va? Det är kanske de går och skaffar nu. Lägg lockbete, du är bra lockbete. Han släcker inte upp. Du vet att jag bara kan köra den sortens lockbete där du har. Men du dog inte förut när jag läckte lockbete. Eller tycker du det? Jag har dött många gånger som lockbete, men det har ändå funkat i serien. Kom igen, kan jag få lite mer cash så att jag kan få... What the fuck? Lissimog inte hoppa på mig längre. Nja, kan du inte. Är du också? Är du på Kingsby? Är du fan? Jag är en gankande... Jag är en gankande gal. Kom igen, glänga om helping. Jag är en gankande helping. Lissin är rädd för mig, det är så vet. Det är bra, va? Hunden! Cool, let the dogs out. Oh. Och sista här, kritas sig. Haha, Katarina dog! Ja, Tobias har kritat. Jag lät inte alls dö. Nej. Tycker bättre om tornet än Katarina. Vad stund vård för tornet? Men ändå, är du så episk så att du kan ta draken? Kitty cat! Alltså kan han ens känna sig säker vid det där tornet eller? Tror den inte. Jag har liksom 200 åker kvar. Det är ett slag utav mig. Är det kitty cat? Är det mjau. Bra, kan vi fick en match att vi någorlunda vinner i alla fall. Tobias är snart 200 plus på mycket. Ja, det går fortsätta. Ja, Lissin vågar inte göra något så. jo,
för där kom Lux, Kevin. Och där kom Kaylee! Men Katarina där! Katarina där! Kevin! Katarina där! Håll koll på mappen, din dumma jycke! Ja, men... jag var med rädd för Lux och... Åh, själv! Fuck! Det tänker jag inte på med Thresh så att jag blir om så fort. Inte van med mig, hon borde vara bra på handen. Jo, jag tror det är något du ska skaffa. Ja, oh, nu försvann tornet på. Jag gör det alltså här så nu kan jag komma och ha pio-pio. Tobias, jag tog bättre tornet på för att vi skulle försöka kunna få Lux och Kay. Men, eller... Lockbete! Lockbete igen! Ja! Yeah! Är du beredd då? Nej! Nu kör vi. Ja, oh, tycker jag. Tänk vad han har sin ulti bara som byter plats. Nej! Det är det bra? Save me! Katarina! Men du får kakorna när jag kommer hit. Du får kaffe och kola. Åka ner och vara. Locka mig. Åh! Var Katarina rätt så fila då, Tobias? Jag var med fila. Ja, men hon gjorde sin ulti när Kayla hade fullt upp och hon... Men hon gjorde sin... Ja, Lockbete of Doom! Samma är du där. Det gör det. Ja! Jo, jag hör och jag spelar in här uppe. Bertil har ringt. Bertil? Bertil. Karl Oskar Bertil den tredje. Ja. Den busken såg nog till att eliminera. Håll upp bete igen. Okej, men nu får du pusha bort det gott du vet. Det är första tornet bara man skiter för shit. Men kom hit, Alicin! I don't wanna! You can't make me! Vad har du tänkt skaffa nu då, Kevin? Vad får du kolla? Hurricane. Eller nej, Hydra. Nej, det passar bra. Vi skulle nog behöva det mer som en tank, skulle jag ta till dig. Ja, men jag köper bara den för att få lite farm. Men det är det, den förstör din farma så att den gör så att du dödar allting fortare utan din kul. Ja, men jag får hoppa mer farm. Ja, men du får ju segare farm på din kul så liksom. Det här skaffar man lite senare när du väl fått upp en någorlunda kul. Ja. Nej, då skaffar Edge då. Nej, jag tänkte mer om du kan skaffa vård och sen tror inte på oss. Då får du upp tillräckligt mycket vapen för du kan kutta dem. Edge först. Jag tror de har vård där, för hon fick upp bilen på mig. Det är roligt, de har vård så här i bilen istället. Kan vi slå på den lilla jäveln eller? Ja, han vågar inte gå på mig när jag är på det. Om jag kan få slå lite på minion så kan jag få tillbaka mitt HP. Nej. Nej, han hinner inte. Jag dödar honom så fort jag ska med regnar och vart ett tag. Jag bara, bye-bye! Ska jag också komma då? Jag har 222 på min kuna för dess. Nå. Min ring! De finns min ring och har de här små minusen. Nej. Får du undvika, fru? Fuck. Jag gjorde min ris och då alla runt om, bara. Samma, loppet är samma buske! Jag går ut och lockar dem igen. Okej, så de litar inte på mig, tror jag. Jag tog han auto!
Han gick liksom in i väggen. He faced the wall. God. Han sköt iväg dig Tobias, nu gör jag min kul på dig då. Varför tittar killar för det? Jarre kalar! Du står en cykel. Åh! Åh, Victory! Victory! Ja. Vi ville ha en vinst. Vi ville ha en vinst, ja. Så det är väl nu jag säger. Tack och hej Lukas, hej! De som var med i videoklippet idag är... Ja... Ja, ni är... Ni är tråkiga! Då avslutar jag... Hejdå!